I can brave the world beyond my garden. Can't I? Lägga. Elias, hur mycket väger din rygg? Va? Vad fan kan jag göra? Hur mycket väger din rygg? Det känns helt fel. Din rygg väger lågor. Vilket bär på dig? Det är en playpark. Och jag är död. Ännu från 10. Oh. Janne goes wide. Jag går wide, alltså. This is your curtain call. Antonio la ruschen. Han ruschar till sängen. Alin, spoke flash. Sängen. Spoke flash. Inte allt in i rummet. Ja, nu har du 5 års veteran på din smurf. Jag vet inte. Vad är det för smurf? Det här är smurf. Men det har ju funnits i 5 år. Det är därför. Mm. Förstår inte. Tänk att du har sett så länge din smurf för 5 år sedan. Jävlar vad sad. Vänta till mig. Vad fan, vill skjuta på mig alltså? Han kommer ta. Det första skottet går ju åt skogen. Den så träffar det ju. Alltså lallare, varför har du 15 ping? För det hade varit snygga om du hade 5. Jag behöver hjälp med inte alltså. Fan. Jag kommer, Janne. Vänster, direkt vänster Elias. Direkt vänster, det är en closer. Closer. Jag kan closer, inte. Closer Elias. Där ja, du sitter nu. Nej! Är det delay på min mic eller? Nej. Okay. Eller det, ska vi veta det? Nej, jag vet inte. Jag kastade, jag sa innan jag kastade. Grön. Ja, ah, jag... En lång och en last. Han går ner strapporna. Strappor. Lången är låg. 60. Och den flaskar ju... Jag ligger döpa. Vänta. Vilken tjunna alltså. Fått en flaska ur! Fått en flaska ur! Jag visste att jag skulle stå där! Jag hörde, jag gick inte ens på stepp, jag hörde, jag sjung. Den där Flobby... Har du filmat? Den där Flobby hoppsköt mig ner längst ner i toilet med teknik. Jag filmar, säg att du rekordar, snäll. Eller Anton. Det är korta games, så jag bara spelar ett game idag. Kom igen! Nej, ett och ett halvt. Kom igen! Anton! Snart kommer! Hallå! Fängslan. Elias, du måste också göra något. Elias! Oh my god! Anton! Oh shit. Nej, vad du shit? Ja, det var så det. Åh, fan. Åh, alltså det här är färdigt. Alla gör en Anton. Va? Va? Åh, jag tror. Vänta, vad gjorde jag? Åh, vad gör ni? Jag också. Jag trodde. Det står bara gör i din lobby. Nej, Anton, Elias. Din lobby är crashat. Elias, kom. Oh. Fängslan. Ser ni, nuke-mappen ser ut som en atombomb. Nice. Du är atom. Där uppe, ser ni att du gjorde av atom. Atom är... Atomic. Man är nej, du är proton.
Nej mannen, du är neutron. Du är valensk elektron. Nej mannen, du är positron. Mannen, du är en kvark. Jag fattar inte, 0,2 i en laddning. Nice. Vandrar du för det? Jag vet. Det ser ut som en negev, han bara sprayar. Jo men kör train. Nej. Jo men kör train. Inferno. Men train är ju skit. Tänk att rusha B på Inferno, fan vad nice. Tänk dig du train, du går där uppe. Fan vad sorgligt att gå där uppe på tåget. Nej, jag kan inte se vyn där uppe, det är jätteäckligt. Oh shit. BB. Janne! Tjena. Janne! Att han blockar. Jag rasnar. Såg du det? Jag såg. Skjut. Det är A. Det är A. Oh, what the fuck? Säger ni inte det? Fan, varför kniv i luften? Jag såg skitnice ut här. 69 ADR. Vad då? Det är ofta. Gå mot balkon. Jag rör sig med scout. Så. Ta sista. Nej! Okej. Second. Juan D. Segundo mido. Lespar. Segundo mido. Barcelona. Anna UG. Barcelona, Mexico. Vilken rose. Är han bakom dig? Bakom dig. Vänster. Slåpen. Oh. Oh, nej. Det där hade rökt upp i röven om han var det. Ja, ska vi köra Mexika? Ja, vi kör Mexika. Här, alltså man sitter på huvudet. Alla fem. Mm. Men du är inte här. Vart är du? Vart är du? Är det så? Vart är du någonstans? Hjälp mig, boys! Nej, det är granne pi. Okej. Okay. Ett hos. Där står jag, chilla, snacka han såhär. Jag blir klickad direkt nu, kolla. Pappa. Oh, look at the class, look at the moves! Faker! What was that? Jag vet inte vad som hände där. Men det där såg helt sjukt. Det här var ju sjukt. Det är den här du får nu, väl? På site. Nej, men det var den där. Nej. Och helt... Va? Du ser... Vänta, du som var till höger, inte alltid. Vänta, stanna. Jag återgår i den här jävla väntplatsen. Det var spara. Det är helt värdelöst. Ja, nej, det var upp och spraya, alltså. Oh. Oh, shit. Det kunde bli snyggt. Vi vann för att de inte låg på A-site. De höll inte listan, jättekonstigt. Men då är ju inte uppe heller. Mok, första rundan, utan kevlar. Jag köper def. Testa. Vad sa du? Jaha, vi är CT, jag skrattar för något. Är det CT? Jag tror det. Det var fan en dålig skämt, vi var CT. Jaha, okej. Nice. Window. Ja, han hoppar upp. Båda ute. Nej, titta, bakom dig, Simon! Bakom dig, Simon! Aha. Men dö då, för fan! Sista är nära dig. Sista är nära, ja. Vart? Ah, där! Oh my god! Han low-scopade, vad fan. Det var bara lucky av han, alltså. Han kunde lika kolla hög. Jag behövde ju inte slösa ett helt jävla mag på idiotjäveln för att han skulle dö. Så hade jag kunnat döda honom med glocken. Nej, inte sånt. Så roligt ut för att pausa ju när jag sprayade dig. Get down to the B-side.